Jag vill ha dropp, boys. Vem vill ha dropp? Ni vill droppa alla här. Ja. Men vad gör du? Vadå? Någon köpte till sig själv, fast han hade den. Han köpte till sig själv. Ja, men det är sista rundan, Ewing. Connector. Han lär smoke en andra. En till connector. Flashbang. Ace, halva.